Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video så ska ni få se något riktigt dumt. Men ja, jag ligger här i vattnet och simmar och det här är ganska idiotiskt det jag håller på med just nu. Men jag ligger här och simmar lite hundsim. Men fan, gilla denna videon. Här är många äckliga fiskar och sånt. Men gilla videon. Okej, glöm inte att tumma upp, subscriba och använd min supporta creator kod och följ med på mina sociala medier och allt det där. Och sen så simmar jag vidare, okej? Okay? Nej. Okej, nu kör vi. Nu måste jag vara under vatten. Okej. Hallå, jag är där, säger jag. Allihopa, hallå, jag är där. Den här, ja, är det du. Ser det konstigt ut? Varför då? Det är lite dumt av ögonen. Det är lite dyrt av ögonen. Fan! Vad fin hon då? Vad fint. Hur kunde jag döda här? Jag fattar inte, hur kunde jag döda här då? Hallå. Mina ögon delar! Shit alltså, det är asvårt. Mina ögon dimmar, hör ni vad jag säger? Går det att höra ens vad jag säger? Allting bara dimmar igen. Alltså det här känns jävligt weird att göra alltså. Tänk om det kommer in någon ny nu och bara what the hell. Okej, nu kör vi. Ner i vattnet. Vad tror du mina grannar säger när de ser mig genom fönstret? Vad i helvete gör han? Han sitter inne med snorkel och spelar Fortnite. Ut i vattnet igen. Oj, jag vill ju bara påpeka att det är jävligt svårt att se någon genom detta glaset. För det första har jag inte mina glasögon på mig och för det andra är det jävligt immigt. Ja, vi kör ut i vattnet igen. Var är alla? Fan! Alltså det här är skitjobbigt. Okej, försök nummer två. Det är fan jobbigt att vara under där. Ni vet, det är typ så svårt att andas genom en sån här snorkel. Vad är det? What the fuck? Nej, alltså det är så jävla svårt. Jag
måste få ett par grejer med detta. Nu när jag gett mig in på det, eller jag måste fan sätta av den här jäveln, för jag ser fan ingenting. Kommer snart. Alltså det går inte, fan. Nu är jag själv här. Det kanske jag kan lita. Jag trodde det var här. Okej. Mina två första kills. Det här kanske är gamet då jag faktiskt vinner under vatten. Okej. Jag står just nu på en sten mitt ute i havet, så nu kan jag prata med er. Det har varit tufft. Det är tufft att se. Det börjar imma mer och mer och mer, och jag blir tröttare och tröttare och tröttare för att springa runt här. Okej. Eller simma runt. Det är väldigt jobbigt att ligga här ute till havs och bara simma. Men det är dags. Det är dags för vinst. Okej. Okay. Okej, okay, nu börjar jag simma ner till nästa destination. Hej då. Åh, jag dreglade. Jag dreglade fan från denna. Oäckligt. Såg ni det? Jag vet inte om man såg det i kameran, men alltså det kom en dregel. Okej. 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 Uh-oh. Aha, shields. Shields. Tack. Okej, okay, nice.
Jag tänker nog att jag är fisk. Fiskar är väldigt rädda av sig. De flesta. Så alltså ska jag nog bara ta det lite passivt. Men man vill ju ändå vinna detta med lite kills också. Okej, nu kör vi. Hej då. Fan, en miljonklipp. Nu kör vi en här. Jag vill inte bli nedskjuten, jag vågar inte vara där uppe. Nej, nej. Mitt cyklop. Ja, min mic fuckades. Oj. Thank God. Thank God it's Friday. Jag var nappen att bli trappad där. Frågan är om jag ska dra härifrån alltså. För jag är rädd att han skjuter ner allt. Nej, det gör han inte. He's a man. Jag har inte mycket mats kvar. Åh, jag blev rädd för att kunna bli jag blev rädd för att bli sniperad. Nej, jag måste dra. I have to go. Jag ska BF tala om fjärde. Det är inte det lättaste att se här inne. Varför ställer alla så dumma frågor? Varför jag är så klop? Ser ni inte att det är under vatten eller? Sluta fråga varför jag är så klok, för jag är under vatten. I'm a human, jag kan inte andas i vatten. Nej, jag ger upp nu alltså. Nu ger jag upp. 27 HP. 27 HP har den här killen. Går det att vinna under vatten? Svaret är nej. Det går inte.
Det går inte att vinna under vatten. Åh. Oh, vad jobbigt detta var. Nu simmar vi hem.